following takes place between 8 a.m. and 9 a.m. Events occur in real time. Funderar jag på vad som har fått mig att hamna här. Kan det vara nyfikenhet, en lust att veta vad livet är, detta liv som jag levt, är det enda jag sparat på. Visst finns det osäkerhet och många frågor att svara på. Jag starkare för varje dag som går. Jag går på egna vägar. Jag gör det jag vill.